Tjo allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen. Det är måste helt enkelt bara stänga ner den så. Jag är lite bra, men jag är lite sjuk där. Jag är rätt förkyld och ont i halsen har jag och har lite ont i magen. Så att det är jobbigt när man blir sjuk. Jag har varit sjuk nu sedan lördags, så att ja, men ja, vi får se. Har lite ont i halsen som sväljer, men ja. Jag har faktiskt uppdatering av dagen, och jag har faktiskt suttit lite på balkongen och gjort en liten stund. Där bär man vädret. Sedan så har jag faktiskt städat lite grann på mitt rum har gjort. Och sedan så har jag pratat lite med mina vänner har gjort. Ja, så att det blir en lång kväll när man är lite sjuk helt enkelt. Jag hoppas att ni har en video, så hörs vi, syns i nästa video. Så ja, så hörs vi. Ha det bäst. Hej då.